sitter vi här på en slowboat. Ska på 8 timmar per dag på 2 dagar. Aha. Men på 2 dagar i alla fall ta oss till Luang Prabang. Yeah. Det här är verkligen så här. Vi visste knappt att det fanns. Jag hade läst om det, men jag hade inte tänkt så mycket mer. Här har vi i alla fall med en matsäck, en baguette, frukt, blandad frukt, fried rice, chips, sour cream och barbecue och 2 vatten. Klockan äntligen slagit 12 och vi får hugga in i våran mat. Fried rice med grönsaker. Fried rice, grönsaker och ägg. Baguette med ägg och ost. Nice. Prisa. Så då har vi kommit av båten och det var fan kaos. Vi blev fångade. Ja. Av snubben blev det. Nej, det var han. Mycket för en natt. 25 000 per person. Mm. Ja, det är fan bra. 25 kronor. Det är billigare än Hawaii. Förutom att jag har huvudvärk och mensvärk så skulle jag nog enjoy this very much. Jättefint. Det var ju en lång tid. Ta din på. Thank you. Room tour. Fräsch, missfärgade lakan. Utsikt över vattnet. Och här har vi då toan. Wow. Oh, ja. Förutom det här så är det ju bara en natt och typ 25 spänn per skalle. Ja. Ja. Så. Det funkar. Mm. Och inga bedbugs. Nej, det har vi letat efter den. Och vi hoppas att det inte är några. Ja. Då utforskar vi Pak Beng en kväll som denna. Vi är på jakt efter choklad. Och det finns i alla fall alkohol. Vi hittade en laosk och visk restaurang. Vi är ensamma. Ja, det känns... Ja, hon var hungrig så hon fick bestämma. Det är närmsta. Ja, precis. Då var natten avklarad i det billiga rummet. Hur känns det? Trött, jag har fryst som fan. Ja. Har det svinkallt. Både fläkten och AC har varit på hela natten. Det har varit skitkallt. De har gjort sitt jobb. Ja. Oklart hur man stänger av det. Liksom, vad fan?
Ja, så här ser min säng ut, lite oklart också vad jag hittar på, men... Vi tyckte att de här var lite läskiga, så vi körde av våra renslakan och la oss i. Men sen så blev det så jävla kallt, så jag var tvungen att lägga mig under. Med renslakanet? Ja, ja, det gjorde jag också. Jag hade en sån renslakan runt mig och så hade jag de här. Och ändå är det folk som kommer nu. Ja, stupid. Jag blir så jävla irriterad. Ja. Beger vi oss. Ja. Och alla kom på någon... På något jävla där. Ja. Nu blir det frukost. Fick du frukost? Eller vad hade du? Jag har tagit en macka med ost och skinka. Jag har tagit en macka med mink. Och bananpannkakor. Här har vi vårt rum. Ja, helt okej. 45 spänn natten. Det är ju rätt bra. Ska se här mitt skåp då. Ja, lite gräs och en pipa. Alltså, vad i helvete? Vad trycker vi om kvällens drinkar? Like honey, maybe. No. Oh. One shot. Honey, right? Oh.
Sleep with me. Yes, that's okay. This is hey, excellent. Hey. This is great. Are you gonna like it, mate? Oh, no. Nu sitter vi och väntar på att munkarna ska komma på den här gatan. De förhoppningsvis gör. Då vandrar vi upp för alla sappsegen upp mot templet. I mörkret, ja. Det är lite skit. Vad gör du? Hallå, vakna. Vakna. Just nu ser det ut så här. Vad hade du valt i frukost i dag? Pannkaka. Vad hade du valt i frukost? Nudelsoppa. Jag tog banankaka också. Allting nu, det är så jävla gott. The dash is digi, the schedule busy, my head in a hoodie, my shorty a goodie, my cousins are crazy, my cousins like boogie. Like